Okay. Mama, how are you? How are you? Mama, oh my god, it's rolling iväg. Är du med? Hej hej! Bye bye! Det var nog inte så bra att kasta där inne. Hej då barnet! Jag vill inte gå till lekplatsen! I wanna go home! Why am I not in charge here? Vad sa du? Du pratar babyspråk nu. Och svara. Katara, du får åka en gång. Ja. Wish me luck. Kom, så kom. Uh-oh. Var det du? Nu har du åkt en gång, nu ska vi gå hem. Hallå? Nej. Nej. It's just easy love, it's just easy love that I want it all and I can't let go. It's just easy love with you. Are the purple? 妈妈看看的，so. Ja, just det. Så gör man när man ska rita. Men inte rita på igen, Katara. Lite. Är det fint? Lite också den. Mhm. Lite den. En liten gris. Det var en stor gris. Ja, det var en stor gris. Kom, så ska vi. The apron is tall.
Heter du Katara eller prinsessan? Välja. Pappo. Thank you. Let's go. Hej då, prinsessan. Hej. Är det gott?